Kyssminka. Ja, hallå, mitt namn är Harald Leia. Jag har kommit till samarbetsorganet för invandrarorganisationer i Sverige. Ja, det har du. Ja, nu ska du höra. Jag representerar norrmän här i Sverige. Vi är de norska svenskarna som vi kallar oss. Så vi vill gärna mejla oss in i era samarbetsorgan för invandrarorganisationer. Okej, ja du. Därför att... Du pratar om norsk-svenskar. Ja, vi är ju den största invandrargruppen i Sverige. Och vi tycker att på högsta tiden att vi kommer in och dominerar också den här organisationen, eftersom vi är den största gruppen. Ja, du, har ni någon organisation? Ja, det har vi faktiskt. Låt oss kalla en spada för en spada, för det är ingen hemlighet att det är mera kriminalitet bland oss invandrare. Jag säger oss, för vi är också en del av det här. Så jag tänker att vi först bör ordna upp egna räckor för vi kritiserar det svenska samhället. För det har varit mycket kritik av det svenska samhället från invandrarorganisationen och bland norrmän. Så är det, det är alltså ett statistiskt faktum, extremt lite kriminalitet. Vi är bland de ärligaste av invandrargrupperingar. Tror du inte det här ville vara bra om vi frontade samarbetsorganet för invandrarorganisationer i Sverige lite mera? Att den lilla man i Sverige får större sympati med invandrarna på lång sikt, vid rasismen blir mindre i det svenska samhället. Jo, men det är, vi har ju redan svenskar med, så att det är inte så, vad ska jag säga, svenskarna ändrar åsikt om det finns beblandning. Men däremot, vi är så att säga ideella organisationer som samarbetar kring det som är gemensamt. Vi är inte en överorganisation. Så. Nej, så men om vi... Vi tänker att om vi norrmän blir med i en organisation så blir det nya kostar. Vi ska ha en ny profil på invandrarna i Sverige. Vi tycker det har varit mycket tjatig kritik. Åh, jag blir diskriminerad. Jag vill också hålla det utanför. Vi vill förändra invandrarorganisationen till något Sverige kan vara stolta över. Gillar du mina tankar och visioner? Ja, men jag tror lite att du pratar på två spår så att säga. Tror du det? Jag har tvåspårsprat. Ja. Men har du inte... Okej, okay, men okej. Okay. Så du... Jag vet inte, men vad är det för organisationer ni gör? Men alltså, det är så bland de våra organisationer då, som är de gamla grupperna. De gamla, ja. De gamla grupperna. Vi vill ha alltså, nya... Vi har finlandssvenskarna, allt från finlandssvenskarna till kurder, va? Men det är ja, inte... men kurder är finlandssvenska. Det här uppfattar jag som tjatiga grupperingar, medan norrmän, vi är positiva, vi har... Vi önskar, vi är inte kriminella, vi mottar ingen socialhjälp. Och, men det är också kvalificerat fördom som du har. Man har jämfört och se hur kriminaliteten och annan och hur man bidrar och hur mycket man jobbar och de skillnaderna som, men det vi vet, som råder ute gäller inte i verkligheten. Nej, det den tänker jag, men det kan man säga. Nu börjar du med ditt... Kåre i försvarsposition, därför att vi har statistik på att norrmän är även bättre än svenskarna på, vi har mindre kriminalitet, vi har mindre socialmottag, vi är högt utbildade. Vill inte här vara frontfigurer för den svenska invandrargruppen? Svara ja eller nej. Jo, men det är alltså, vi är en sammanslutning av olika organisationer som är på... Du, varför vill du inte svara på min enkla frågis? Jo, men vad ska jag svara? Jag vet inte. Ja. Okej. Okay. Sända mig inmälningsblankett, sända till norska förbundet. Strassagatan 4013, Stockholms. Okej. Okay. Jordet. Ja. Tackas. Ja, hej. Jävla rasista, ha? Tycker du? Det är så fruktansvärt illa att höra på. Han tjatar som jag vet inte. Jag ska inte bara fördömar och ta spår. Vi ska ta den organisationen och knäcka den. Och apropå musik, jag har besök här i studio av en spänt bergenser. Det stämmer. Som har skrivit en säruppgave. Ja, jag går på Fanavåg videregående skola och har skrivit en redogörelse för skillnaden mellan uavhängiga labeler och platsällskap i Bergen och de avhängiga platsällskapen i Oslo. Ja, för det, i Bergen så är du avhängig. Det ska du förklara om. Varsågod. Messiah's Junkies, Funky Monkey, The Mental Breakdowns, Professor of Funkfuckers, Nut Testicle Crackers, Stiff Little Nipple Stigmatizer. Ja, detta skulle vara känt i namn på label- och platsällskap, bland alla de som följer med på den bergenska label- och platsällskap, Floran. Så, lektor Finnsnes. Jag hänvänder mig här direkt till min lärare. Som sitter och hör på? Nej, som läser särskolan min. Så ja. Det går rätt till läsarens hjärta och label.
Hva, kjære lektor Finsnes, hva så forskjellen på et label og et platselskap? Her må jeg først forklare litt om forskjellen på et uavhengig platselskap og et label. Et label er, litt vanskelig å forklare, men det er, men jeg kan heller begynne med å forklare et uavhengig platselskap. Det er, du kommer inn på det uavhengige platselskapet, kjenner folka som er der, masse posters overalt, sånne gamle sofaer og det er kaffekopper og, hold, hvordan går det? Går det bra? Det er cola, det er lov å røyke så mye du vil, og alle som jobber der spiller jo i band. For eksempel God Bless America, Murder by Boredom, The School of Unemployment, og de har gitt ut plate på det som heter da labeler. Nå begynner det. Som på en måte da er lett å forklare. Kan jeg være så snill å si noen eksempler på labeler? Lektor Finsnes. Jeg spør bare Lektor Finsnes. Du spør ikke meg? Nei, jeg spør i selve særoppgaven. Da regner jeg med at han svarer ja. Ja da, han svarte ja til slutt. Det tok 2 uker. Kan jeg nevne noen labeler? Screaming Lolita Sisters, When the Shit Hits the Fan and the Fans Into Shit That They Heart, All Dressed Up and Now at the Go on a Monday or Tuesday Night, The Menstruation Lickers. Akkurat det siste der, Menstruation Lickers, det er litt interessant, fordi det er noe midt imellom et uavhengig plateselskap og et label. Et slags missing link. Det er veldig, veldig interessant. Kan jeg komme tilbake neste uke og snakke mer om det? Det er ikke svaret for den lille særkampen. Ja, da svarer jeg ikke da. Jeg vil avslutte særkampen med et sitat fra coveret til Bergensbandet 2 Niggers and a Honky Tonk Woman and a Man, som i 2002 går ut plata The Charm of the Common People of the Suburbia in the Townships på plattselskapet The Quadraphonic White Anglo-Saxian Factor. På labelet. Ku Klux, no clan. Takk for nå, det var det jeg hadde. Hva var det som stod på coveret? Det var det jeg sa. Hva sa han? Det er takk for nå. Det var det som stod. Ok. Lykke til. Ja, skal du spørre hva jeg fikk i karakter på den her? Hva slags fikk du? Hell. Er det bra eller dårlig i Bergen? Ingen vet. Det er uavhengig karakter.